Ett. Två. Kör. De är igång. Vi har invändigt med ett Russell Square upp på utsidan. Fyra Heesup Fox. Vi har där långt ute i banan fem True Gif Russell Square Heesup Fox. Bakom där finns två Gibson Brick. Där var det markförlust för 10 Bird Parker. Då backar Heesup Fox ner i rygg på ledande. Ett Russell Square lämnar då nummer 5 True Gift. Första häst i andra spår invändigt där galopperar 3 Emperor Dan Wern. Fram där bakom som femte. Nu hittar vi 7 Caribbean Blue Ås. Där bakom också med nummer 8 Bastian Boom. 500 meter dit kommer vi nu på 1.18,7. Med ett Russell Square där framme. På utsidan 5 True Gift i rygg på ledaren 4 Heesup Fox. Diskvalificerad häst nummer 3 Emperor Dan Wern med Amanda Hed. Tredje paret invändigt 2 Gibson Brick. Då galopperar, gjorde det inte alls det. Vi har där bakom också 8 Bastian Boom i det tredje paret utvändigt. Caribbean Blue Ås väljer det andra paret utvändigt. Där bakom där finns också 11 Aldo Rassa, skuggas av 6 Baronet Dual. Invändigt tittar vi med nummer 15 Laurenti, 13 Classic Gentleman. Där finns också med nummer 11 Aldo Rassa. 1000 meter 16,9. Vi har avslutningsvis på innerspår också Lista Sälis tillsammans med 9 Castle Rasha. När vi nu börjar slutvarvet så har vi längst fram Russell Square, True Gift, Heesup Fox, Caribbean Blue Ås, Bastian Boom är i det tredje paret utvändigt, invändigt Gibson Brick. Då påbörjas ett avancemang långt nerifrån 9 Castle Rasha tar sats. Vi har där också Aldo Rassa på väg fram då nummer 7 Caribbean Blue Ås drar med sig Bastian Boom i sitt angrepp. Samtidigt som vi går ut på den sista borta långsidan. Vi är strax uppe vid 1500 meters passering. Vi har där framme Russell Square Caribbean Blue Ås är på utsidan. Med där bakom perfekt styrt av Kjell 8 Bastian Boom som nu har 500 meter in till mål. Russell Square Caribbean Blue Ås Bastian Boom Heesup Fox. Vi har där Castle Rasha som provar ett avancemang en bit ner. 1500 meters passeringen 16,8. När vi nu har dem i mitten av slutsvängen. Då provar Sofia att rycka undan med nummer 1 Russell Square. Bastian Boom tar upp jakten på en bortflyende Russell Square. In mot upploppet kommer Russell Square. Sofia Frilén sätter sig lugn i båten. De jagar där bakom. Hon har form. Erik friade här om veckan. Hon tackade ja. Hon är nyförlovad och vinner här med nummer 1 Russell Square. Ja, det blev Djurundas Nisse Svedin som har tränat fram en vinnare igen. Kul och gratulera honom naturligtvis innan vi träffar Sofia här då. Och vi fick ju livssituationen beskriven av Patrik. Får väl säga grattis då. Ja, tack så mycket. Dubbelt så. Hörru, du, ja. Du höll ledningen lite knappt. Ja, hon blev lite ivrig där och jag förstod att Malin inte ville ha ledningen. Och... Nej, men hon var jättebra. Det är kul att få köra en sån här fin häst. Ja, vi svänger runt lite då, så ska vi se. Ja, ser bra ut. Ja, men då, om berätta lite om loppet. Du drog på ett par gånger, kändes det för mig, från sidan. Ja, men hon blir lite pigg när det kommer hästar och hon är väldigt löpglad. Men idag höll hon sig väldigt lugn och då är hon jättebra, som hon kan visa. Sista sväng, då stack när Kjell Jök Svanstedt kom i kurvan. Ja, jag tänkte jag drar undan lite så att det blir lite marginal. Grattis en gång. Tack så mycket.